Rysningar, en skräckantologi. Skriven av Göran Brohammer. Uppläst av Göran Brohammer. Ge gärna videon en tumme upp. Det hade varit rysligt trevligt. Dela videon till dem du vill skrämma skiten ur. Kapitel 15. Om väggar kunde tala. Hillevi låser dörren. Rummet är flott. Mycket antikviteter känns det som. Men hon är ingen expert. Kanske allt är tillverkat i Kina. Hon ler vid tanken. Samtidigt kunde hon skatta sig lycklig att hon funnit detta lilla hotell. Allt annat var fullt. En konferens i en liten stad som denna var helt vansinnig logistiskt sett. Hon borde insett det. Men hon var sent ute med att boka rum och allt hade varit fullt. Det var omöjligt att hitta något nu. Hillevi hade vänner som tvingas bo på vandrarhem. Att ha funnit detta lilla ställe var bara det en fantastisk tillfällighet, nästan omöjligt i sig. Hon var helt inställd på att bo på ett vandrarhem hon med. Men när hon anlände till den lilla orten körde hon precis förbi det lilla hotellet. Det låg lite avsides, vilket gav henne tanken att kanske det inte var fullt som de andra. Därför hade hon stannat bilen utanför och gått in. Det är som att resa i tiden. Allt ser ut som något som fanns för flera hundra år sedan. En man, även han med ålderdomligt utstyrsel som smält väl in den övriga stilen, tar emot henne i receptionen. Det visar sig finnas precis ett rum kvar. Men han var svår att förstå. Pratade lite undflyende på något vis. När hon frågade om ett rum hade han vänt allt till en fråga tillbaka till henne och om hon behövde ett rum. Hon svarade ja på sin egen fråga. Sedan frågade han om hon behövde nyckel, frukost etc. Hon svarade ja på allsammans utan att lägga märke till vad som räknades upp. Han måste ha skojat med henne. Klart hon behövde nyckel. Hur skulle hon kunna komma in i rummet annars? Just den saken kommenterade hon. Nyckel är väl bra att ha om man vill komma in i rummet, eller hur? Säger hon leende, varvid mannen svarade med ett leende han med. Och för att komma ut ur rummet. Ett märkligt svar, som Hillevi bara lät vara. Nu är hon här. Hon har låst dörren om sig. Hon ska lägga sig och läsa en stund först. Sen sova. Imorgon börjar konferensen. Det visar sig vara väldigt lyhört och på kvällen hör hon röster prata ut i korridoren och från rummet intill. Hon somnade från det till slut. När hon vaknar dagen efter blir det en besvikelse. Väckarklockan på mobilen har inte ringt. När hon tittar på den stod ingen täckning. Det är ju inte så konstigt, men varför hade inte mobilen väckt henne? Hon tittar igen. Klockan står på 00:00. Den måste gå sönder. Verkar som tiden stannar för midnatt, tänker hon och ler. Det börjar ljusna utanför. Så morgon är det. Någon annan klocka än mobilen har hon inte. Hon tar på sig, går ut i korridoren utanför. Kanske har ljuset varit annorlunda igår kväll, men på något sätt såg det annorlunda ut nu. Nere vid receptionen stannar hon upp. Den såg inte riktigt ut som någon reception, den var faktiskt borta. En man kommer fram till henne. Ursäkta damen, sällskapet ska snart fara. Är ni klar för avfärd? Hillevi förstår ingenting. Hon tar ett djupt andetag. Drömmer hon? Mår frun inte bra? Frågar mannen igen och ser oroligt på henne. Hillevi går fram till en fåtölj och sätter sig ner. Nej, hon mår nog inte bra. Faktum är att hon är i huvudet och mår illa. Nej, jag mår nog inte så bra, svarar hon svagt. Samtidigt insåg hon att mannen är samma man hon har talat till kvällen innan vid vad hon då mindes var en reception. Bra, men då är det bäst ni följer med sällskapet. Det ska strax åka, svarar mannen som om man inte riktigt förstått hennes svar. Av någon anledning följer hon med de andra ut. Där står två vagnar dragna av hästar. Hon går in i en av dessa tillsammans med tre personer. Hon inser att de alla är svartklädda. En kvinna mitt emot henne, ansiktet dolt under ett svagt flor. Ingen säger något.
Det var ju snällt av er att jag fick åka med, men vart är vi på väg? Frågar Hillevi. Ni är alla på väg någonstans, även du. Man vet inte alltid destinationen dock, eller hur? Säger de männen då, som tidigare besvarar Hillevis frågor med nya frågor. Detta börjar bli frustrerande. Jag ska på konferens, svarar hon. Om ingen svarar så kunde minstern hon svara. Vad ska du göra där? Frågar mannen. Det man brukar göra på konferenser. Lära sig något, umgås, bli inspirerad eller vad det nu kan vara. Mannen hade tittat lite svalt på henne, som om han var ointresserad av hennes svar. Hon själv är nöjd med svaret. Det lät bra, för det var ju så det skulle vara även om det sällan var det. Det är så man vill beskriva verkligheten lite bättre än den faktiskt är. Det är ofta att hon inte tänkt göra något annat av sitt liv, sedan följt de där förväntningar som alla andra hade på henne. Ja, så denna konferens. Men vad ville hon själv? Efter en stund skakande och hoppande stannar ekipaget och Hillevi kliver ut. Men den scen som möter henne är märklig. Hon är på samma ställe som innan, vid det lilla hotellet. Innan hon hinner ändra sig så hör hon hur vagnen börjar rulla bakom henne och far iväg. När hon ser på hotellet igen så ser det förfallet ut. Hillevi går in. Dörren står lite på glänt. Där inne är det ganska mörkt. Någon har hängt vita lakan över alla möblerna. Massor av spindelväv ses överallt. Det ser alldeles övergivet ut, inser hon. Hon går förbi receptionen som inte är bemannad och upp på sitt rum. Även hennes dörr står öppen. Hennes resväska ligger där. Det var då för väl. Först nu inser hon att hennes bil inte står kvar utanför. Allt verkar vara kaotiskt och overkligt. Håller hon på att bli galen? Hon hör steg i korridoren utanför och drar snabbt igen dörren. Backar sedan tillbaka och sätter sig på sängen. Sen blir det tyst. Med öppen mun sitter hon och stirrar på dörren, men den öppnas inte. Efter flera minuter som känns som en evighet smyger hon fram till dörren och försöker öppna. Den är låst, naturligtvis. Hon låter helt stilla och står kvar och ser på dörren. Måste tänka. Plötsligt hörs ett svagt hostande bakom henne i mörkret. Nackhåren reser sig. Hon svänger runt snabbt och skräckslagen min. Som sagt, det är bra att ha en nyckel för att komma ut ur rummet. I mörkret en bit från sängen står en man klädd i svart. Hon känner igen rösten, han från receptionen. Hennes hand letar sig ner i fickan, känner den svala nyckeln, tar upp den. Sticker försiktigt in den i låset samtidigt som hon stirrar på mannen. Han står tyst kvar. Vrider sedan om nyckeln. Det klickar. Hon öppnar dörren och när hon vänder sig mot mannen igen ser han borta. Hillevi rusar ut i korridoren, nerför trapporna, förbi receptionen som åter inte är någon reception. Alla de vita lakanen är borta och det sitter åter folk i soffan. Ursäkta då, men sällskapet ska snart fara. Ni är klar för avfärd. Hillevi förstår ingenting och tar ett djupt andetag. Händer detta igen? Mår frun inte bra? Frågar mannen åter och ser oroligt på henne, men också med en sorts förväntan i rösten. Hillevi går fram till samma fåtölj som innan och sätter sig ner. Nej, hon mår inte alls bra. Faktum är att hon är yr i huvudet och mår illa och hon måste vara sjuk. Nej, jag mår nog inte så bra, svarar hon svagt. Hon inser också att mannen är samma man som ständigt återkommer. Men allt han säger blir fel. Hon måste sluta lyssna på honom. Sluta lyssna på honom. Det är ju det som är nyckeln. Nyckeln som gör att hon kunde ta sig ut ur rummet. Bra, men då är det nog bäst ni följer med sällskapet. Hon ska strax åka, svarar mannen som innan. Nej, tack. Jag klarar mig själv, säger Hillevi och går ut ur hotellet. Där står hennes bil. Och strax är hon på väg. Vart har hon ingen aning om, bara bort. Mer information om skräckantologin Rysningar finner du på www.langeforlag.com samt www.goransfantastik.se. Vi hörs imorgon.
Om du vågar,